Då tänkte jag bara säga några ord, för att det ska inte börja med att jag pratar en massa, utan här kommer musiken tala och sen kommer era bilder eller vad det blir här då också tala. Och så kommer vi prata om vad vi upplever också. Så att upplägget för dagen är inte någon sån här dramatisk struktur med en stor final på slutet eller så, utan det är mera det som vi gör nu i början kommer vi göra sen med olika stycken. Men det kan bli olika utveckling längs vägen. Förlåt att jag står med ryggen mot här. Tanken att de bilder som kommer kan påverka att de spelar stycket igen med en ny tolkning, och det kan också ibland ge upphov till improvisationer. Och det kan också vara så att era tankar kan också ge upphov till, ja, men vad händer om man spelar det på ett annat sätt eller sådär. Så det ska vara högt i tak för infall och sådär i tankarna. Och sen kan jag säga då att den här musiken som vi kommer att arbeta med, det är då alltså en samling som jag kallar 95 fragment. Och att det blev 95, det beror på att jag gav uppgiften till en bekant som är poet bland annat. Jag ville få titlar på för korta stycken av honom. Och han fick egentligen fria händer, men han valde då att plocka ord ur en väldigt lång dikt. Så att det är ord eller korta citat, fast dikten är på engelska och han har gjort fri översättning, fri tolkning av det, så att det är inte direkt ur dikten utan är inspirerat av den. Så det finns en mängd olika titlar, och han gav mig det här att egentligen var hans idé att jag skulle plocka ur, det blev just 95 han gav mig då. Men jag tyckte att det var så intressant som helhet, så att jag tänkte, nej, men jag skapar en samling av allt det här tillsammans. Och jag kan prata mer om hur jag komponerar och så lite senare. Men jag tänkte så här att nu ska inte titlarna vara det första här intrycket ni får, utan vi väntar med att berätta vad styckena heter till vi har liksom, jobbat lite med dem. Va? Så, att, så det får bli lite... Om man vet vad diktar heter då? Vad diktar den? Ja, just det. Förlåt. Nu ska vi säga Jim Harrison, amerikansk poet. Jag kan visa den. Jag har hans samlade dikter också. Jag kan visa den boken sen. Men det är Kalle Flåman också. Ja, Kalle Flåman heter han som har gett mig alla dessa titlar då. På svenska, han översatt den. Ja, precis. Och då tänkte jag så här att nu börjar vi med ett av de här stycken, och jag tror att vi faktiskt tar det direkt två gånger, men vi kan ha en liten paus emellan. Mm. Och sen så känner vi av om ni vill höra det en gång till. Och så, ja. Och jag menar, nu är det ju verkligen egentligen onödigt att säga, men jag menar, det finns ju inga så här prestationskrav eller så här, utan ni kan ju bara sitta och lyssna om ni vill. Ni behöver inte börja om det inte kommer något spontant så där, utan man gör precis som man vill med det. Det kanske ger upphov till någonting imorgon istället. Okej, varsågod. Thank you.
får naturligtvis fortsätta, men är det någon som vill börja säga någonting? Någon spontan tanke eller? Ja, det var väl en bra uppvärmning. Säg något mer. Ja. Speciellt med att det är två. Vad roligt att träffa dig. Ni följer samman och ändå olika. Både mörkt och ljust, fast mest ljust. Jag tänkte lite kantig och rund. Ja. Och så har jag de här färgerna, rött och blått, så det är väldigt ja, i det mjuka fina så är det en kontrastfull, tänker jag. Eller kändes i. Hur var det för er att spela? Ja, för säkerhets skull, det är alltså Cecilia och Martin Gälland, jag vet inte om det framgick tydligt här förut, men det är alltså de som är duo Gälland, och de är ett par också sedan många, många år, och de har två barn, och de bor i Lübeck, och de har kommit hit nu, för de är också på väg till Uddevalla för en konsert imorgon. Så bor vi i Jämtland också. Ja, det gör ni också. Det gjorde ni mycket förut och ni bor där fortfarande ibland. Ja. Men hur var det här som uppvärmning för er? För nu hade ni ju inte... Nu kom ni från tåget. Så ja. Har ni knappast spelat på tåget på morgonen. Nej, men jag tror det tog några gånger och sen ramlade man in i det. Det kändes som jag hittade färg som jag var mest intresserad av på slutet. Ja, just det. Hur är det färg jämfört med färger här som man väljer om det? Alltså, Martin ser färgen, han ser toner, det är ju inte jag. Men jag tänker på färgen mer som att det är frågan om att det är differentierat. Själva klangen har olika texturer. Hör alla vad de säger. Så när man spelar det som man roar sig med när man arbetar med musik, det är att se hur mycket man kan differentiera, hur fint, hur stort man kan differentiera klangen som en färgpalett. Man pratar ibland till och med om att ha en stor palett av timbre, av färger som man använder. Vi har fantastiska instrument som det faktiskt går att differentiera med nästan oändligt mycket. Och fast jag har spelat på min fiol i, ja, det måste ju vara typ 25 år eller mer, så hittar jag fortfarande nya färger. För att det går ju, som sådana här färger, det går att differentiera mer och mer och mer och mer. Man nördar in totalt på de små skillnaderna man kan göra och så de stora också, för att skapa linjer, gester och ja, och så blir man väldigt känslosam i det där arbetet. Så det är precis som ni gör, kan jag tro. Ja, är det någon som känner för att visa någonting? Liksom, jag ser ju en del här, men jag tänker just som till och med kanske skulle... Jag har börjat så här. Ja. Och då är det liksom... Det var väldigt kantigt i början. Uh-huh. Och jag tar ju bara rött för du rör. Liksom, uh-huh. Så att jag går inte in på andra grejer. Men alltså, som komplement så är det mjukare din partner där. Uh-huh. Jag tänker ju, jag ser ju väldigt att det är människor som spelar det. Uh-huh. Så det är inte bara abstrakt. Uh-huh.
Det var min början. Ja. Den här jag försökte gå in i musiken, ja, och lyssna på vad det som händer där, och jag blev väldigt, det påverkas mig just det där du och att ni var två, så då blev det naturligt att jag tog två pennor och körde dem samtidigt, för det var som att vi talade till varandra. Men sen blev jag lite irriterad för jag ville ha färg på det. Jag kände, och då fick jag inte, jag hade velat ta stark färg. För att, fast när jag upplevde att det var väldigt, det var mjukt och det fanns en följsamhet. Och det fanns också, i och för sig, det var inte i parallella spår. Det var ett samtal mellan två. Men det var, som sagt, det var mjukt. Men det var inte så mysigt. Det hade velat färgstarkt. Jag skulle tagit kristtummar istället. Ja. Jag tänkte, jag gör det sen. Jag kommer hem. Ja, precis. Då lägger jag till det, för att det måste vara, det var mjukt men färgstarkt. Men i det sammanhanget så känns det ju ändå som att färgen hoppar ut på en rätt så mycket ändå. Ja, det är riktigt. Den färgerna blev bra ändå för att de är så olika. Så ja. Inte, och så är det riktigt, så är det ju färgstarkt. Men jag tror att vi har haft en massa stänkvita på det här. Jag tror jag får säga att det är just vad jag har här lite pastellkvita. Och jag började med en svart vita. Men sen så solen kan jag lägga in lite färg också. Jag tyckte någon stark färg som rött och blått kunde passa bra här. Ja, sen så gjorde jag den då och följde musiken. Så blev det hittills och se vad fortsättningen blir. Så intressant med den stora, skuggiga ytan. Ja, jag tycker det också. Jag känner för att det skulle passa bra. Plus när vi går upp i högre toner, lite smalare linjer. Får du någon direkt idé hur du skulle tolka det om du improviserar? Mm. Fram här. Vill du ha med? Mm. Ska vi se.
Jag tog den röda strecken som var bitande. Ska vi se om vi kan leta fram nummer 60, hade vi den? 60. Ja. Nu kommer det ett stycke som de inte alls har övat på, så att det blir liksom ett utforskande för dem också. Jo, det ska vi se. Vi tar det faktiskt.